Yippee-ka-yay, Mr. Falcon. Hjärtligt välkomna kära lyssnare till, ja, vårt första avsnitt år 2021 blir det då. Vi inleder starkt året med en, eh, ja, djupt efterfrågad film. Hy hyllad superklassiker. Eh, street trash. Film som vi alla har väntat på att gå, jag har gått som på nålar flera veckor. Eh, men innan vi, <laughs> innan vi kommer in på det här mästerverket så ska jag presentera mina mot eh, med. <laughs> mot podcaster, med podcaster. tänkte jag säga. <laughs> ja, ja, det säga. Det, det stämmer nog bättre. Det stämmer nog bättre, det är nästan det jag tänker på. Men eh, vi har från Skellhäll, Mr. Joakim Granström. God dag Tjena, tjena, tjena. Du är mot-podcastare, va? Inte med-podcastare. Alltså, du har ju kommit underfund med att du och jag har ju typ motsatta åsikter hela tiden, så att mot det känns väldigt träffande i det här läget. Det, det sorgliga är att du och jag började med att hålla med varandra ganska mycket i början av podden och jag och Kent var de som aldrig höll med varandra och sen har det som skiftat och nu är det du, håller du och jag aldrig med och jag och Kent är mer överens nu för tiden så jag vet inte vad som hände där Det som händer uppenbarligen är att jag växte upp och fick bättre smak. Konnesören kom fram och ni två fortsatte i ert jäkla white trash spår. Vi, vi fortsätter gilla så här kvalitativa filmer som vad heter det? Ja, inte fan jag. Och... Typ är fredag den 13 och Nightmare on Elm Street, men alltså du, du vill se Fast and the Furious och Godzilla-monster. Kvalitetsfilm som sagt. Ja, precis. <laughs> ja. På andra änden, ja, andra änden av landet, höll jag på att säga också. Mr. Carl Nilsson, god dag God dag, eller god kväll God kväll, ja. Hur står det till? Ja, det fan... Söderöver. Det är bra. Jag försöker vara den här ljusglimten glimten i podden nu med tanke på att allt annat är liksom så här typiskt norrländskt och bittert och ja... Ni har, har ni snö där uppe nu fortfarande, eller? Snö, nej, snö? Vi har ju typ plusgrader. Det har varit sämsta vintern i evigheter. Typ ja, du ser det ändå. Någonting positivt i alla fall. Jag vet inte fan om det är så positivt. Det är slaskigt och det är... Ha, halt och... Det, ja, jag vet jag inte. fan. Jag har då Du, med då du och ner till Örebro, för helvete vad du gnäller alltså. Vad <laughs> gne... händer i Örebro? Jag kan ingenting. Jaha. Jag har aldrig varit i Örebro så jag ingen Nej, aldrig... det är ingenting jag rekommenderar. Uh -huh. Nej, naja. naja, men ja. What's new, så att säga. Nej, jag har blivit, eh, ska man säga, frälst eh, i den här filmen som vi blev blivit rekommenderade av en lyssnare. Eh, Granström, du hade ju en liten story där, du fick ju filmen till dig fysiskt om jag förstod helt rätt. Ja, det fick jag, alltså filmen som sagt, Street Trash. Jag måste erkänna att jag, tyvärr så kommer jag inte ihåg den eh, fantastiska lyssnare som skickade filmen till mig. Eh, och i ärlighetens namn så vet jag inte riktigt hur det gick till att vi fick filmen skickad till mig heller. Det jag kommer ihåg det var att Kent uh, frågade bara, vill du ha en film? Och, så, och sen så dök <laughs> den här filmen upp på posten. Uh, ja. Men det måste ju ses som ett uh, smärre mästerverk i helhetens namn. Alltså, jag, jag nöt för fulla muggar när jag såg den här filmen. Jävlar i mig alltså. Mm. Ja, det var väldigt, inte vad jag förväntade mig. Alltså Street Trash, jag trodde som sagt det lät något som, som någon förorts typ, förortsgangster-aktig film. På, alltså lite The Warriors typen eller Det var någonting sånt jag förväntade Oi, lite mig. Lite gangsters och, i alla fall. Lite italienskt. Ja, alltså det var, det, var ju typ, det var ju typ det också. Men det var ju en helt annan del av filmen som jag inte... Alltså typ, kallade på så alltså, att här reanimator innan. Det är väl typ rätt... rätt reanimator, Evil Dead, sluffs och mm. så och grejer. Alltså den här filmen är ju någon form av uh, gumbo, alltså grytaktigt gällande slock. Det här är ju helt underbart, tyckte jag i alla fall. Mm. Det, det är så, som ni säger, det är en gangsterfilm, det är uh, The Warriors, det är... jag uh, vad fan ska man säga? The drama, film, liksom. ett alltså, allvarligt drama ja, men, om hemlöshet. Det är allt möjligt. Det, det är en, det är, en -film. det är liksom en nekrofils våta dröm. Alltså, det, jag vet inte vart jag ska ta vägen när jag ser på den här filmen. Det är högt i takt och lågt i takt samtidigt. Och det, den här underbara filmen har ju en eh, ännu mer underbar beskrivning på sig, Wikipedia här. Där det är liksom bara regissören och manusförfattarna har konstaterat att ah, men vi vill göra så dem demokratiskt, eh, alltså de en så demokratiskt polariserande film som möjligt. Att vi skulle på något sätt göra alla förbannade. Och det, jag kan ja. inte låta bli än att tycka att det här är ett underbart koncept, men går det för långt, grabbar? Nej, det, det går inte alls för långt. Alltså, till skillnad från, vad heter det, till skillnad från filmer som Avoy och Kent hyllar, det vill säga Halloween, Fredag den 13, etc. Et som bara är ren och skär skit utan vare sig kvalitet eller liksom <laughs> någonting annat. Ja, det det den här var filmen fel. har är ju okay. alltså den har effekterna, den har humorn, den har mm. talangen både framför och bakom kameran. Alltså jag, jag är helt såld på den här saken alltså. Ja, alltså jag kan vara beredd att hålla med om det. Alltså vissa grejer känns väldigt kryssade för förvisso, men andra sidan så kan man inte låta bli och alltså, man känner verkligen hjärta till den här filmen. Alltså de är ändå, även om de går in med ett mindset att göra alla förbannade, så vet de ändå på något sätt, okej, okay, vi vet hur man gör film och nu ska vi visa det här på något sätt. Sen så får man kanske bortse allt. att det, det är en hel del våldtäktsscener bland annat och så vidare. Som, alltså, och, ja, det är en massa skumma grejer egentligen som kanske inte riktigt hör in. Ja, men, <laughs> men, alltså, jag, jag? Jag, ty jag tycker du slog faktiskt uh, huvudet på spiken där när du sa det att de vet faktiskt hur man gör film. För många gånger när det kommer till de här uh, lågbudget alltså dels så hade ju folk väldigt lite pengar att uh, göra någonting av, men sen var det att mm. de var ju oerfarna och visste knappt vad de höll på med. Och det tycker jag att den känslan får man aldrig i den här filmen. Även om det var en tidig film för alla som är inblandade, så känns det som att de har faktiskt koll på vad de håller på med. Det känns aldrig som ett slafsverk. Nej, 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 det här är ju liksom urtypen för någonting som är så... Det... Det är ju i min mening alltså exploitation, noll film på, alltså på högsta nivå. Det här är egentligen någonstans i gränslandet kring att okej, okay, det här är ändå en bra 80-talsfilm, tekniskt sett, liksom En actionkomedi slash thriller, skräckis och så vidare. Men, men det, på något sätt så går den över till, jag vet inte vad, alltså det, den står ju och snuddar på slock men den, den går aldrig riktigt dit. Utan det är mer av att vi har ändå på något sätt förkärlek till de här typen av slockfilmer, men vi är inte riktigt på den nivån, men vi älskar dem i alla fall. Alltså det är svårt att beskriva den här filmen på, på så sätt, tycker jag. Jag läste upp, och tydligen tillhör den här filmen någon sån här underground-skräckgenre som kallas Melt-movies, melt eller Melt-horror-movies, <laughs> ja, vilket det... jag tycker var helt roligt. Som handlar om, alltså det är bara i princip som det låter, det är skräckfilmer där människor och saker smälter i go i hög, alltså ja, slemmiga högar i princip. <laughs> oh, och det finns tydligen okay. en hel genre med, det, med sådana filmer. <laughs> som den här I don't need this. Are you tired of the same old routine? My wife, my... Busting friend. your hump and getting nowhere. This just take my day. The boss? Is he always on your back? The, nice of the ass belongs in your chair, not in your lap, which is where you keep trying to put it. You bastard! The wife. You know? And the kids. Is that right? They never listen. I hate to see a person's life away in their goddamn computer. Do you ever feel like forgetting the whole thing? I think I got it easy? Well, now you can. I'm talking about life! Drop out. And join the ranks of the few. The filthy. Crash. <laughs> ja. Men jag <men, laughs> alltså, äh, för fan, berätta för folk vad filmen handlar om. Alltså det är ju en jävligt sjuk Lyka jävla blandning, men själva gr grundhandlingen i filmen är att det är någon spri vad heter det, liquor store owner, alltså spritbutiksägare som hittar en låda film med någon typ av, som han tror är någon sån här whisky eller dyr gammal sprit som heter Viper som han då tar till sin butik och börjar sälja för en dollar styck. Och, men det visar sig att det innehåller någon typ av giftig sörja som får för i princip folk att smälta och explodera och, och grejer. Och det är väl det som är. Och den sen börjar distributeras och fara över det hela. Men för, vet du, förutom det så är det även så här gängkrig och det är ja, allt möjligt. Det är en polis som undersöker alla de här Melt viper-morden eller vad man ska kalla dem. Och även på... På ena hörnet har vi någon typ av gängledare som är en före detta Vietnamsoldat som leder någon typ, av, någon typ av gäng på någon jävla skrotupplag. Eh, och han är väl det, big bad guy i staden typ. Och alla de här, det, de kopplas tillsammans med den här jävla viper-sörjan. Och ja, det, det är lite blandat, men det, det grundstoryn är väl att den här jävla giftiga brygden som smälter folk i princip. Och en jävla massa crazy shit hä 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 händer runt omkring. Förvånansvärt, alltså, det... förvånansvärt lite ändå fokus på just den här grunden, alltså, för det, man trodde ju att det ska vara det mest mot slutet, det hända jävligt mycket sådana där. Det är faktiskt förvånansvärt lite fokus på även om de senare är ju de bästa. Men... Nej, jag det vet inte säga. riktigt om jag håller med dig. Jag tycker att det, är, att, hålla, att det är mer fokus på alla specialeffekter och saker som händer, alltså konstiga grejer bara, än vad handlingen alltså avser. Alltså Visst, absolut. Det är ju så här alla karaktärer är ju klara redan från början, utan, och det finns ju ingen riktig ark i min mening som folk genomgår i det här. Utan det är mer på något sätt, visa konstigt skit för att konstigt skit är coolt. Och alltså, jag ska inte vara den som pissar på det, utan om det är någonting jag älskar med den här filmen så är det att de går så all out bananas med alla specialeffekter och komedin, faktiskt. Ja, man tänker på hur få, alltså det är typ vad är det, fem, sex personer som dör av den här brygden i hela filmen liksom och det, det är inte så jävla Så jävla mycket om man ser på, alltså det tar ju typ, ja det är en snubbe som dör i början och sen tar det ju typ vadå, en halvtimme innan typ nästa person dör eller så, att det tar ju typ, typ svinlänge. Så det är jo, väldigt det är få, få, mord det ja. få mord i filmen, alltså få dödsscener. Det är inte så här att det är brain dead där det är någon som nej, dör nej, nej. var det, det, femte Jag, jag minut. är med på det, men alltså det, det är inte riktigt det jag tänker på här i England, så att det, det som jag reagerar på är att den här filmen är ju inte bara massa död och specialeffekter på det sättet, utan det är ju, alla karaktärer är ju precis som, eh, alltså de, de tuggar ju liksom the scenery rakt igenom här, alla som är, ändå sticker ut. Mm. Alltså alla som är med i en scen, det finns alltid en scen där det finns någon karaktär, minst en karaktär, som man verkligen alltså, har intresse för och vill följa vidare, för de, för de är så jävla pass speciella. Alltså du har en sån här PTS Hobo, med ett lårbens som han har tält till kniv. Du har hans sidehoe och hans henchmen Och sen har du liksom någon annan hangabout, liksom hans brorsa som bor i ett, alltså, en hög med däck som de har liksom byggt en entré via en typ Ford Fiesta och så vidare. Alltså, det finns så jävla mycket originella karaktärer i den här filmen så man vet inte vart man, man ska ta vägen. Och det är ju där som lyfter den här filmen i min mening på något sätt. För alltså, äh, även om man inte, äh, alltså jag reagerar inte på att det är så här sex personer eller vad fan det är denna, äh, som dör totalt sett vi håller inte räkningen. För man är så på något sätt investerad i den här världen och folket som man får se på skärmen. Ja, alltså karaktären i den här filmen är ja, jag, jag vet inte, skådespeliet är lite sisådär, det är jävligt så att cheesy, men det är väl förmodligen ganska avsiktligt. Ja, jag tycker att det pass, det. skådespeleriet passar ju perfekt den här filmen, tycker jag. Det, det ja, är ju inte ja, Shakespeare men det är, det är, är ju inte bra. Inte <laughs> bra men det är ju, det är lågbudget <laughs> <long> skådespeleri. Men som vi säger, alltså det är ju dödsscenerna som är bäst, de praktiska effekterna här filmen är ju fucking amazing. Jävlar vad bra de såg ut oss. Alltså. Uh, Ja, nej, det var en sjukt snygg film på så sätt. Ja, har inte sett det i Det är ju typ såhär Tom Savini. Praktiskt Gore, så att säga. Och jag måste ju, säga att jag är ju största. väldigt så här bias med, mot uh, head explosion scenes. Alltså scanners har ju den absolut bästa inom filmhistorien tider. Men alltså, det finns ett par stycken som är väldigt stro, alltså, strålande, ex explosionmässigt i alla fall. Det är inga bara head explosions, utan det är såhär, vi har ju en uh, snubbe i uh, San Monty Python-anda där han har på något sätt druckit vipern och på något <laughs> sätt bara... Det blir steget först, alltså steget för långt och så bah, bara imploderar han och bara sprätter massa syra och massa gårdagens mm. matrester över bilar och skit. Alltså det, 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 det finns många fräna Explosionsscener faktiskt den här ja. alltså den första scenen, när snubben faller ner i en toalett, smälter ner i en toalett. Det är <laughs> helt, helt fantastiskt. Ja, jag kan säga, vad heter... Det? Den där snubben som sväller upp och exploderar. Ja. Enligt IMDB, tror vi här, så hade de försökt, alltså producenten hade försökt bli sponsrade för att göra den här filmen, få lite pengar helt enkelt. Mm. Men ingen vill vara med, förutom ett företag som heter Drakes Cakes. Så att, alltså ett bageri <laughs> som skickade, vad heter snacks och sånt till, till filmproduktionen varje vecka. Mm. Och i slutet, för det var typ tydligen bland det sista som de spelade in, i slutet hade de så jävla mycket sånt grejs över så att hela den där magen är fylld med Drake's Cakes tydligen. <laughs> <laughs> det är <så> underbart. <laughs> alltså jag kan tänka mig att det är mycket matprodukter och skit som användes till många av de där scenerna. Det ser ut som att det är mycket, fan vet jag, havsgrynsgröt eller fan vet jag. Mycket, mycket jävla, ja. Det är intressant att se vad fan de använder till många av de där scenerna. Mm. Ja, men alltså det... det... Vad heter det, de har ju gjort ett grymt jobb när det kommer till effekterna där, alltså explosionen och mm. nersmältningen och det där, det, det ser riktigt ju jäkla, riktigt jäkla coolt ut. Och jag tycker också att det, det, det lyckas ju med att gå den här fina gränsen mellan att vara hyfsat äckligt men fortfarande komiskt. Och det är det som är så underbart, för man kan ju som sitta där och ändå känna att Alltså jag vill se mer av det här, för det, det är ju det som är grejen, blir det för verkligt är det bara att, jaha, okej, okay, nu vill jag liksom alltså inte se mer, men när, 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 de, när de hittar den här gränsen Där är det bara, ja, kör på, allt vad ni har, ja, Det ser mig. ju aldrig så, det ser aldrig så realistiskt ut som man bara, Åh. men det är fortfarande så här lite, som du säger, lite äckligt men ändå mest komiskt, för jag sa att jag garvade typ till 90% av de här filmerna Jo, men alltså det här så är ju... Jävla kul. Jag vill ändå påstå att det är så här små detaljer som gör att det här faktiskt håller ihop fortfarande. Och Det är ju så här, till exempel han där andra snubben som smälter ihop när han sitter på alltså, Firescapen där och katten kommer och hans tår ja, liksom så här. exploderar lite så här subtilt och katten far iväg. Ja, det är så här väldigt små detaljer som förgyller den här filmen också. Det, det är så mycket med den här filmen som är så jävla strålande faktiskt. Det, man det, märker Man märker... Mm. Ja, ah, fortsätt. Sorry. Ja, men nej, okay. alltså det, jag tycker det bara är intressant att, man, att den har gått, gått en förbi så här pass länge också. Det, så ett stort tack till lyssnaren återigen för att uh, ha gjort den här filmen. Uh, uh, ja, men, fått den att komma in i mitt liv i alla fall. Det är det jag märkte, vissa död, det är så tydligt jag, att de vissa, typ, jag vet inte om det var för att de hade slutpengar och ville fokusera på annat, men vissa dödsscener säger alltså, man, de vänt kameran helt bort från den som dör och så ser man bara att det skvätter mm. lite grann. Jag vet inte om det var så budget själva äh, vi har lite för många mord, vi har inte råd att visa en till eller fan, vilket är lite tråkigt. Typ den där som du nämnde man får se bara katten som står så i princip och sen Och sen i slutet, vid där, där man inte de i princip bara står och stirrar på honom Det, det är sånt där, sånt där är... lite... Mm, fast lite å andra sidan kan tråkigt, jag tycka men... att den andra dödsscenen blir ändå på något sätt uppräddad i och med att då får man ändå lite låraktigt att okej, okay, rör den här sörjan så blir det ungefär som att ta på syra. Så alltså, han som får den här jävla grejen oh. i ansiktet, alla typ Nickelodeon-guts-grejen i ansiktet smälter ju bort liksom, han ligger ju bara... De kan inte göra någonting åt det. Så han dör ju bara på gatan, han som har fått det där i ansiktet. Ja. Slutscenen, Den snubben som fick gegget i ansiktet var scriptwritern, han som skrev filmen. Ah, okay, Roy okay. Frunkes. <laughs> nice. mm. Han som har regisserat filmen i och han har aldrig gjort en annan film. Men han är en cinematograf, eller om man ska säga, fotograf. Han var tydligen, mm. än en gång, enligt Wikipedia, eller om det var... Jag tror att det var Wikipedia. Så var han tydligen James Camerons Steadicam-go-to-guy för under typ slutet av 80-talet, början av 90-talet. Ja, han, han har jobbat på många stora filmer, han jobbar på Crash, True Lies, alltså han har gjort riktigt så här, Rush Hour 3 ser vi här. Ja, men han, han, är, riktigt, han är populär såhär, för det, det här är den enda film han har gjort hela tiden. han har bara en massa tv-serier förutom det. Hello! Ja, som sagt, vi, vi brukar ju vanligtvis gå igenom skådespelare, liksom, men det är inte så mycket när det gäller skådespelare och så folk bakom kameran. Jag tror, jag tror inte det var en enda skådespelare jag kände igen faktiskt, en lite grann. Alltså, nej, jag tyckte jag, jag tyckte jag kände igen han snubben i fat-suiten som exploderade mot slutet, men alltså, annars så... Nej, det är en massa annons bara. Eh, ja, faktiskt. verkligen, verkligen annons alltså. Jag tyckte han för mannen såg ganska bekant ut också, men det är ju så här bara de två, the, the fat guys, så att säga. Mm. Men nej, inget annat som jag tyckte så här såg bekant mm. ut direkt. Men de jag tyckte det såg bekant ut kunde jag inte sätta fingret på heller för den delen. Så. Nej. nej, det kanske är något, men det, det är väl något sådär, <laughs> det kanske är en sådär film, de skickar bara ett, inte fan så hur, hur troligt känns det att man skulle se typ Leo DiCaprio i en sån här <laughs> melt horrorfilm ja, Ja, det, det kanske är något sånt som... första film, liksom. han smälter ihjäl på, på paymenten. Där. Jag tror äh, att om någon storskådare får det här, vet det, så bara nej, jag vill nog inte förknippas med den här filmen. det är Inte nu kanske. <laughs> <laughs> nej. Det jag reagerade på, det var ju att uh, Vic Noto som spelade, alltså han spelar Bronson, den där uh, Lord of the scrabbing Gängledaren när man får se han i flashback-scenen där han inte har skägget där ser han fan ut som John Goodman tyckte jag han, han, han var, var den faktiskt som jag han kände jag igen han var den enda som jag hade, kände igen men jag tror säkert bara att han ser ut som någon annan eller sådär. Så han, han har ju varit varit med i någon här typ tv serier och sånt där men det är ju typ han var ett med i ett, ja, ett avsnitt av Daredevil alltså netflix-serien bland annat står det jag vet inte, man är sådana man, kanske har sett honom i något sånt Han är faktiskt, han var min, nog min favorit. Jag tyckte han var typ, han var typ badass. Jag tyckte, jag tyckte om hans karaktär. Han är väl så, den, den enda som faktiskt får för... någonting att arbeta med. Just det där att ja. han är den där PTSD Vietnam, vett-snubben som har sitt eh, kungadöme på, som sagt, scrapyarden ja. Men tror att alla är, <laughs> är ute med... att hugga han i ryggen. Det är som att han är som Mad Max, vad heter det, skurk kändes han som typ. Ja. Någonting som skulle kunna vara en skurk, en Mad Max-film. Typ. <laughs> Lord Humangus liksom, fast för hobo ja. <laughs> Alltså det finns ju, ja, den är ju en scen som vi måste ta upp, han skär av en viss kö, kroppsdel och <laughs> play catch Det kan vara den mest bisarra scenen jag sett i en film tror jag i hela mitt liv. Alltså, ja, alltså... den scenen var ju typ fyra minuter gapskratt rakt igenom alltså. Ja. Det... ja. Den mest fake, fake looking vet det, avhuggen penis man någonsin har sett. Och i, I vissa serier ser man i bokstavligt talat att det är typ en dildo de har, vad de heter det, de har köp har jag köpt. Ja bara ja, alltså, det, det, där är sådär, det där är ju verkligen en sån där scen där man tänker att den ska sluta typ fem gånger innan den slutar. För man, mm, man ser ja. hur snubben typ pissar i typ ansiktet helt utan mening och så skär han grejen av honom och så ser man bara snubbens reaktion där jag tänker man att okej okay, där tar det slut. Nej, då får vi se när han håller den där jävla saken. <laughs> och sen, Nej, då får vi se när han kastar den. Okej, okay, där tar det slut. Nej, då får vi se hur någon annan fångar den och snubben som blev av fick den avskuren börjar jaga den. Och så börjar alla andra liksom leka catchmedel och hålla den borta från snubben som fick den avskuren. Tills den alltså princip, landar de hos de... kvinnan som är den kvinnliga hoboen som har en docka oh. som liksom, hon sätter penisen på dockan och liksom försöker få den att se riktigt ut. Till Bronson kommer och kollar på hon Då kastar hon iväg den och fortsätter spelet. <tills> alltså princip, de spelar i princip ett gäng, alltså ett spel hackisäk men en avhuggen penis kan man säga. <tills> ah. Ah. De, de, ka, alltså, de passar, de passar jag, jag penisen jag... mellan varandra. Jag tycker det är så underbart att den där scenen på något sätt knyts ihop också. Att han försöker lyfta med en alltså skolbuss till sjukhuset. <laughs> med en penis. Det... Ja. <laughs> alltså, oh. Jag ha... alltså den Alltså Alltså det känns ju som att i stort sett alla scener i den här filmen är ju bisarra på något sätt om man säger så. Ja, ja. Alltså... Ja, alltså, det, det, om vi säger så här jag ska inte vi ska inte spoila allt för mycket i den här. Om det, är någon, om det är någon där ute som lyssnar på oss och ändå på något sätt gillar samma ilk av filmer vi tycker om så är det här en re stor rekommendation redan nu i alla fall. Det är alltså, det, det är en filmnätternas alltså film, alltså film, egentligen, i min mening. Det här är någonting man definitivt slår på bara för att få se folks reaktioner. och Antingen garvar du åt filmen för första gången, eller så garvar du åt folks reaktioner åt filmen. Och det, är, det, är här, det är svårt att replikera på något sätt också, och hitta där ute. Så, ja, jag vet inte, det är en underbar film. En perfekt film att se när man typ dricker bärs eller dricker sprit eller nåt. Man ska vara full mm. när man ser den här filmen tror jag. det är Det kul. Du ska nog inte göra några några en... av den här filmen dock. Kan jag ju ja, man att kan säga. göra många roliga drickspel tror jag. Varje gång någonting bisarrt händer, typ var femte minut. <laughs> ta en shot. Fan, Varje gång någon misogin kommentar kommer, drick. Ah. Varje gång du ser någon typ av kroppsvätska, drick. <laughs> Varje gång du ser en avhuggen penis. Vilket i och för sig inte är så många gånger men den scenen är så jävla lång så det blir menar, ändå den, rätt den, mycket ja, Varje gång det klipps från liksom... och till den så då är du jävla ah, full. Ja. Du, du, du har typ tre minuter men du är garanterat full. Ja. Alltså det tar ju inte länge heller i den här filmen när man får se faktiskt en, en stort. Det ståtledig. Är, är fem minuter in i filmen ser man några alltså som springer ut naken Från någon, någon trappdörr. Ja. Ja. Så den här filmen kan vi lägga in på Viggo Mortensens skalan i många olika versioner. Det ja, så alltså, det är nästan så att man måste göra det men problemet där det är ju att den får man ju inte se så det är jättesnabbt och den andra är som avhuggen så det är svårt att bedöma den. Oh. Ja, jag menar jag måste ju... ser ju dock smått gigantiskt ut när de kastar runt den tycker ja, jag. Ja, jo. Det var faktiskt... Det var jävlar good for you bro. <laughs> jag menar det finns väl en anledning till varför hon vill sätta den där på dockan för den mäter sig väl större än Hobo King liksom. <laughs> oh, Jesus Christ. Ja, alltså man kan ju ett helt avsnitt dedikerat bara till penis scenen. <laughs> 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 ja, det är så bra också att man, man på något sätt... <sighs> verkligen känner den där kroppsskräcken alltså, där i den där scenen när han tar emot den där, eller tar emot sin egen penis och så rammar i en par med lera liksom med skrevet först och bara infekterat, Ja, ah, nej. Ja, han kan, kommer ju, jag tänker den det är inte så mycket Jag sy tillbaka den nära kommer nej, inte man, kan ju, man ser ju inte honom resten av filmen, så vitt jag kunde se i alla fall, om man inte är en av de där lurkersarna som springer omkring och drar ut hon eh, maffiabossens tjej ur eh, sophögen liksom. Me, me, och det var därför jag ställde frågan. Det är ju en bra film, det är en underhållande film, men är det för mycket av någonting gott? Alltså, jag vill nog nästan påstå det här till och från, alltså. Alltså, det, det är en jävligt bra film, det är bra skrivet, det är alltså, halvdant skådespeleri, men alltså det, det är ändå till för skärmen där, alltså. Bara kolla på den där jävla supermarket-scenen där han svarta snubben ska ta med fest. Ja, en annan jävla briljant scen, alltså. Jag ska ta jag vet jag blev jävla imponerad över hur mycket som fick plats i hans jävla byxor. Alltså, Hammerprints för guds skull. Hal, halva jävla matbutiken får han ju ner i sina jävla byxor. Alltså, det är sinnessjukt imponerande. Jag vill, ha, jag vill veta vart man får sådana byxor, jag ska gå och handla på samma sätt. Och jag gillar för att sen för att han ska motivera varför han ska få ta det, jag vet inte, ett kvitto med där, tydligen hundmat på. Och sen, jag kollar kolla mitt kvitto, jag har redan betalat för allt det här. Det är bara hundmat på det här jävla kvittot. Ja, varför påstår du att jag snor? Det, kommer, det ramlar ut kyckling i byxorna. Ja. ja. I believe my, her word over mine! You goddamn motherfucker! Oh. Oh, Eller jag alltså, när den där polisen den. slåss mot den här kostymsnubben och, och så efteråt så tyckte jag var bisarrt, han spyr på honom, han trycker ner fingrarna i halsen och spyr över hela hans skalle. Det tycker jag, jag var jävligt Ja, också. Han på bara sur, Ja, men han typ däckar han och sen när han ligger på backen så bara trycker han ner fingrarna i halsen. Får, så och sen går han därifrån. Ja, alltså det är så... Visst, vi ska man tänka såhär, typ ställer sig att typ pissar på Om det är som ju sagt i många filmer, man faktiskt ställer sig och tycker... Ja. Ja, <laughs> oh, herregud. Alltså, jag ville bara alltså jag det var Ja, alltså, det, det, återigen, det är mycket bisarrt i den här filmen och det, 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 det finns ingen lugn stund och man blir på något så här. man blir översatuerad av intryck på något sätt och det... <laughs> <laughs> ja, men... Alltså, alltså, det, ja men alltså, vi, vi får ju ändå den där hela... Vad ska säga? Hela raddan med hon som går alltså, utanför liksom restaurangen som maffiabossen äger. Ja. Står det liksom en, en uppklädd kvinna och spyr. Och hon är så ja. full och kat så hon går hem till en hemlös snubbe som bor i ett hus gjort av bildäck på en junkyard oh. där de har oh. sex och sen så kommer alla hemlösa som bor på den där junkyarden och liksom drar ut henne från det där stället mm. och våldtar hon och dödar hon och så sen så klipper vi till nästa dag när den där feta överviktiga ägaren av junkyarden hittar hennes lik och sätter på oh. hon och så kommer polisen och börjar utreda och sen när han går dit så frågar han liksom ska jag oroa mig för något? Äh, alltså den tredje snubben som sätter på hon hade syfilis men det är lugnt. <laughs> alltså <laughs> bara All hela den historien alltså. Ja, oh, oh. alltså det. <laughs> Jag säger det. det Ägaren till den här är den är ju också briljant. Extremt, extremt, <laughs> extremt väl, och välbyggda. Välbyggda karln. Man låtsas dö alltså. Wendy. <laughs> Alltså den scenen var ju också bisarr för hon dör ju typ, alltså han försöker typ våldta hon och hon typ ligger typ, på små och småskrattar bara sluta, gå bort!' Och han typ ligger och kittlar hon eller vad fan han nu gör. Jag låtsas få hjärtinfarkt. Ja, låtsas få en hjärtinfarkt. <laughs> uh, you could have just eaten your way through! Eller vad var han också? Ah oh, fy fan oh, alltså, den här, fan. här jävla filmen. Ah <laughs> oh, herregud. Uh. Jag blir utmattad. <laughs> jag hade planer på att se om den här innan, alltså, för jag såg den tidigt förra, eller inte tidigt, jag såg den i helgen nu, men jag tänkte jag skulle se om den alltså, en gång innan så att jag kunde på något sätt koppla ihop det, men jag det bara, nej, jag tror jag Jag tror jag klarar mig, även om det kanske behövs för att få lite kontext och kunna komma ihåg allting, men god damn, alltså. Ja, men alltså är, grejen här egentligen är ju att den är extremt sammanhängande med filmen. Allting är ju kopplat till allting annat. Det är inte mm. så att liksom random shit bara händer. Utan... Nej, nej, man nej. kommer ju ihåg det mesta nu när jag tänker efter. Så det är, inte, det är inte det, det är mer bara att man på något sätt händer det där verkligen. Alltså man vill ju på något sätt ha lite <laughs> konkret att... Okej, ja, okej, okay, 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 de gjorde verkligen på det här sättet. Okej, okay, vad bra. <laughs> man kan. Det är ju en röd tråd Det, är ja, ja, det, det, är, det, det, det finns ju en tydlig röd tråd egentligen. Det, det är ju det som mm. är grejen. Ingenting kommer från ingenstans, utan du har ju allting. Alltså, det börjar ju med snubben som hittar den där spriten i gömd och börjar sälja den. Mm. Och sen köper Fred, eller vad han nu heter den där Hobo-snubben. Han köper spriten och så blir den snodd av och så går folk och dricker det samtidigt som liksom allting annat kopplas ihop och vi introduceras till Bronson och allting där. Han tar ju hem mm. den där kvinnan från restaurangen som stod och spydde där och det är ju så maffiasnubben blir involverad därför att det var hans kvinna och det är så som vad heter poliserna blir involverade därför att de ska utreda mordet på henne och vad som har hänt där. Alltså, det, allting hör ju ändå samman. Det är inte så att det är en massa mm. helt separerade delar utan allting är ju ändå L mm. länkat på något sätt. Det jag, är jävligt, jag, tror att det, jag tror att det jag reagerar på Grönström ja. är egentligen mer att det här är ju inte en, det är en film som är pejsad på ett helt annat sätt mot vad man är van vid. Det ja, här ja. är ju i min mening, alltså det här är ju en, <clears throat> alltså sju delars serie som man har sett på nu under så här 140, äh, äh, jo, jo, nej fan blir det 100 minuter långt 100 minuter. Ja, alltså det är ju, Sjukt hur jävla mycket content det är i den här filmen. <laughs> alltså man hade ju kunnat göra om den här filmen till typ tre olika filmer eller någonting. Mm. Det är ju typ, det är ju, ena, ena hörnet har vi såhär war liknande gängkrigsfilm, ena hörnet har vi typ mordmysteriet, mm. ena hörnet har vi typ splatter-aktig komedi. Liksom. Ja, grindhouse kommer ja. ju bara liksom. Ja, så det, man har klippt men jag har gjort den det är jävligt snyggt. Jag tycker det håller ihop och det blir aldrig snurrigt eller konstigt på något sätt. Så den, den är ju fan rätt smart för att vara så pass dum. <laughs> eller vad man ska jag säga. <laughs> det, det är ju en smart film även om den är jävligt löjlig och idiotisk på samma sätt. Men den är ju skickligt sammansatt på många ja, sätt. Alltså, också, en av de härligaste scenerna jag känner man måste ta upp det är ju när uh, dörrsnubben och uh, maffia-restaurangägaren ja, ja. sitter hos polisen. Och dörrsnubben tror att hon liksom skyddar där för att hon är i witness protection. Så att de, han börjar snacka skit bli en witz, om, jag. vad heter det, maffiasnubben, kallar liksom, Oh everybody's missed the mafia, they call it the Donald Douche Bags. Och allting sånt där. Jag tror att, så, fan, han, ja, han är ju svart, awesome. Dörrvaktssnubben där, ja. där, fan vad jag gillar den karaktären också. <laughs> alltså, börjar prata skit om honom sen i slutet you så kid. får han... Uh, I mean, jag menar, vittnesförsvar? Nej, kille. Inget protection, nah, no protection. <laughs> Så jävla... Och då börjar han ångra sig. Så jävla awesome i slutet, då är det en av de här fångarna också som tar alltså, spritflaskorna och bara... <laughs> Yeah, what the You want me to lick your prick? It's running down the fucking stairs. <laughs> <laughs> oh. <laughs> <laughs> That's the I was best about to ah. Ah, oh, then it's Oh. Bro. oh. Yeah. Man gör det inte rättvis att prata om det så mycket, Nej, man måste säga det, det för sig själv. Så, samtidigt som det är ett väldigt tacksamt uh, film att prata om så... Det här är ju någonting som... Det, det, den skriver sig lite självt. Det går liksom inte att göra narr av den på så här sätt. För den, den är genuint bra, den har mycket kreativitet bakom sig, hjärta har den definitivt. Alltså... Och jag vet inte hur många gånger man kan säga att den är bra utan att bli trött på att höra sig själv säga att den är bra bara, jag vet inte. Alltså, egentligen så känns det som att man behöver inte säga så mycket mer om än att tycker man om udda jävla filmer som ändå är väldigt välgjorda så är det liksom högsta rekommendationen från min sida. Alltså, jag ser här på vad heter det, postern på IMDB så står det en, ett citat um, som beskriver filmen. Det står “Eraserhead meets Night of the Living Dead on the set of Texas Chainsaw Massacre”. <laughs> <laughs> det tycker jag var en ganska bra sammanfattning faktiskt. Mm. Uh, men jag gillar massa lågbudget, ja, slock, skräck. Ja, fan vet jag, the, the Warriors. Uh, Meets Razorhead meets Reanimator, meets är Mad är ju, Max. Alltså, <laughs> det här känns som att det är lite ground zero-aktigt för referenspunkter och sånt. Alltså, det här är en sån här film som man skulle kunna referera till i framtida bruk bara. Den är så pass bra, underhållande och konstig alltså. Men Ärligt talat, alltså, jag, jag ser inga dåliga delar sådär som man... Alltså, till exempel open house. Saker som man kan riktigt störa sig på och bara snacka skit om. Det. Jag kan inte riktigt snacka skit om den här filmen, för den är genuint bra. Ja, alltså den är ju... Jag, jag, hade, jag hade verkligen svinlåga förväntningar, för jag trodde det skulle vara någon så här riktigt lågbudget, tråkig... Mm. som jag sa, gangster drama typ, eller någonting. Men den var ju betydligt mer i min smak än så. Mm. Ja, jag är värd att se bara för specialeffekterna framförallt som jag blev sjukt imponerad av. Mm. Riktigt jävla snyggt och äckligt eller Men bra på ett bra sätt. Men gillar man typ så här dött från typ så här evil dead eller typ the thing eller Gillar man sådana typer av gore död dödsscener så finns det mycket guld att hämta här. Mm. Reanimator, Eraserhead och så vidare. Så ja. Solklar rekommendation. Vi får väl försöka ta reda på vem det var som rekommenderade, eller skickarna till oss, så vi kan lägga upp det kanske i show notesen. Här under avsnittet. Absolut, absolut. En stor eloge än en gång till den lyssnaren, för det här var definitivt en underbar film som jag aldrig hade sett om jag inte hade fått den hemskickad till så Nej, aldrig jag hört talas om filmen innan, helt ärligt. Och den verkar vara hyfsat känd i det så här, som kult following verkar ha. Så man det är bara vi som inte är nog pålästa. En tragisk miss av oss, men vad förväntar ja. ni er i ärlighetens namn? Ja, det är precis. Alltså, kommer man in i den här podden och tror att det liksom är top notch, så ja, då har du ju delusions. Rakt igenom. Då har du inte lyssnat på de 200 tidigare avsnitten av den här podden. <laughs> nej, precis. <skratt> <skratt> om du, <laughs> du just kommit in. Om den fallerar så är det dags li liksom bara inse faktum att det här är inte en professionell podcast tekniskt sett. Nej, svar nej. <laughs> nej. Jag vet inte. Ska vi dra i den här äckliga... <laughs> vi försöker går, dra i säcken nä. men den går bara sönder och spiller frätande vätska överallt. Vi drar i där. Mm. Ja, vi har en avskurna säcken. Yes. <laughs> och kastar lite hackisack med dem. Ja, precis. Yes. Nej, men äh, tack för att äh, ni har lyssnat, gott folk. Äh, ni hittar oss på sociala medier, Facebook, Twitter, Instagram och så vidare. Vi har en hemsida som är creativemeltonpod.wordpress.com. Äh, ja, vi syns och hörs nästa vecka. Jag säger peace out och slänger bollen till Skelhell. Hail, Satan. Uh, bye bye. Bye. That's it, man. Game over, man. It's game over.